Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Kolla på Selma. Alltså så fort Sebbe går till jobbet så passar hon på att hon går upp här. Lägger sig där han har sovit. Och sen vill hon inte gå upp förrän typ vid 12. Alltså båda katterna är såna här riktiga hushovare. De vill inte gå upp tidigt på morgonen. Jag har så här jättemycket kläder på mig för att jag tog på mig brun utan sol igår. Och så hade jag precis tvättat alla sängkläder, så ville jag inte att de liksom skulle bli så här gula direkt. Så jag tog på mig så här Sebbes långtröja, Sebbes byxor. Jag har gjort mig fokus och nu ska jag bara sminka mig lite. Jag tänkte faktiskt att jag skulle testa en ny produkt idag. För att jag har så här tester på någonting. Vitamin B Flawless Filter Foundation från Make the Make. Det är ju Skin Citys egna märke. Den har max coverage och sen så är den på finish så är den matte. Nej, den är inte alls. Den är på nummer 3. Deras så här färger på grejer, nyanser, är jättekostiga. För jag har en annan foundation från dem sedan innan och ja. Shade nummer 2 kanske. För nästa hopp är nummer 4 och det tror jag nog är för mörkt. Så mitt smink är jättefult idag, så vet ni varför. Det är för att jag testar en ny produkt. Och jag har ingen aning om hur det kommer att se ut. Som ni ser här, alltså den är så här jätteorange. Och jag har för mig, jag ska bara blöta min form. Och jag har för mig typ så här att deras så här första, alltså första hoppet ska vara typ nummer 1. Och alltså man är väldigt blek, man kan inte ha deras produkter för det första de brukar vara väldigt orangea. Alltså jag vet inte, jag tycker bara deras färgrange är jättekonstig. Och de har inte direkt någonting, alltså de har inte någonting för någon som är väldigt blek. De har inte någonting för någon som är väldigt mörk. Och de har knappt någonting för någonting däremellan om man har till exempel en väldigt gul underton. Det har jag. Nu är jag ju orange. För nu har jag brun utan sol. Men så här naturligt, jag är liksom gul. Tittar man på min hud så är jag gul. Det är jättesvårt att hitta något som passar. Det mesta ser alltid jätterosa ut för mig. Vilket är jättesynd. Alltså det är så här allmänt på alla basprodukter. Men om vi då snackar om Make the Make så är det lite min uppfattning med deras produkter. Vilket är väldigt synd för att de har många grejer som så här låter spännande. Som jag hade gärna testat. Men nu fick jag jättemycket. Och den här färgen var nog en aning ljus. Men ja. Jag kanske kan öppna en som var lite mörkare och typ lägga så här yttre delen kanske. Se om det. Vi tar nummer 4. Jag skulle ha alltså blandat den här nummer 4 med nummer 2 redan från början och bara tagit den i hela ansiktet. Så det här ser lite konstigt ut. Men ja, det här är experiment vi testar. Ni ska få närbilder. Alltså jag tycker ändå ser bra ut. Det ser liksom inte så här. Det ser inte direkt kakigt ut någonstans. Utan den ligger ändå fint på huden. Så här som ett allra första intryck när jag precis har tagit på mig den. Tycker jag ändå om den. Den ser lite torr ut här. Och typ där har jag så här en liten gammal finne som är lite torr. Där har det också lagt sig lite så. Det gör det typ med allt. Alltså det är så, om man har så här torra fläckar på huden så är det svårt att undvika. Så jag är inte så jätte. Alltså jag vet om jag hade använt andra produkter som jag vet att jag så här hatar, så vet jag att det hade synts ännu mer liksom. Så det är ändå, så ändå helt okej ut. Så får vi se hur det ser ut under dagen. Alltså jag har ju blivit så himla feg nu på de senaste åren. Att så här testa någonting annat än det jag redan har, för att jag vet. Alltså så fort jag köper en ny basprodukt, alltså så här en foundation eller typ en CC cream eller något sånt här. Alltså jag blir besviken. Senaste gången jag nog gjorde ett sånt köp, det var när jag köpte denna Urban Decay Naked
Weightless Liquid Foundation. För att jag hade hört så himla mycket bra om denna. Jag hatar denna. Alltså den här ser hemskt ut på min hud. Den är så matt och så torr. Och då tänkte jag, ja men då kommer den i alla fall hålla under dagen. Nej. Nej. Min hud såg hemskt ut efter typ 2 timmar. Och alltså, åh, jag hatar att slösa mina pengar på sådana saker. Så nu för tiden, alltså jag vågar typ inte testa någonting nytt. Men det är lite så tråkigt, för jag tror nog ändå att jag typ så här, alltså jag går miste om bra produkter som jag nog hade tyckt om. Bara för att jag inte vågar testa grejer mer. Men sen samtidigt så känns det så jävla onödigt att, alltså, behöver köpa någonting nytt och så tycker man inte om det och så kan man inte använda det. Jag har egentligen en jätteviktig sak som jag måste göra egentligen direkt. Men jag... jag hade behövt göra det nu. Men jag tror att jag vill vänta lite, för att jag tror att jag vill göra det tillsammans med Seppe. Jag har ju startat en egen näringsverksamhet. Och så har jag skickat in det till Skatteverket och sånt här. Det var ganska länge sedan nu, men jag har fått tillbaka lite sådana här saker som jag behöver typ ändra på, de hade frågor om. Jag borde egentligen göra det nu direkt på morgon, men som sagt, alltså jag tror jag vill ha med Sebbe, för att ja, jag vill att det ska bli bra helt enkelt, så att någon annan kan titta på det också innan. Och jag ska bygga färdigt odlingslådan idag. Det saknas ju fortfarande ett hjul. Jag kommer ju kunna sätta på det ena hjulet i efterhand när den är färdigbyggd. Det hade jag inte kunnat med alla de andra hjulen, för att alltså man behöver trycka så jävla hårt för att få i skruvarna, för att träet var typ som betong. Och då hade jag typ tryckt sönder hela jävla lådan. Så, men ett hjul kommer funka. Jag ska bygga färdigt lådan. Men jag måste ta mig till Biltema och köpa de här vinkelgärnen. Så jag ska cykla dit nu. Det var såna här lappar. På typ alla cyklar. Men inte min. Jävla tur, för att... jag använder inte den så ofta. Dessa ska jag ha. Alltså jag såg ju direkt när jag tog cykeln att det var jävligt lite luft i bakdäcket. Alltså typ ingen. Och så tänkte jag så här när jag tog cykeln. Ska jag springa upp och hämta pumpen och pumpa däcken innan jag cyklar iväg? Och sen jag bara, nej, jag gör inte det. Skulle gjort det, för fy fan vad tungt det var att cykla. Alltså det finns ju typ inget värre än att cykla på en cykel som inte har luft i däcken. Okej, nu har jag allt det här som jag behöver för att sätta på ovansidan, på nedersidan. Så nu bygger vi klart odlingslådan. Så nu är hela ramen typ klar. Nu så ska jag bara såga ut så här mindre brädor som jag bara kan sätta så här, så att lådorna står stabilare. För att de är liksom smalare ner till än vad de är där uppe. Nu är det hög tid för mig att äta lunch. Klockan är 1. Är du tjänan? Är du det? Kom. Simma kramen. Nu har jag hela din päls i min matlåda. Alltså Selma är så ledsen idag. Där är hon. Eller hon har varit det i flera dagar nu. Hon är så jävla på mig. Det känns som hon typ är lite deppig över någonting, men jag vet inte vart, för det går ju... Hon kan inte prata med mig. Men hon är så här jättemycket mer på mig än vad hon brukar vara. Och hon vill liksom, hon vill käla hela tiden, och jag får inte en ensam stund överhuvudtaget. Det kan vara för att...
Sebbe inte hemma varje dag som han var innan. Sebbe tycker om Sebbe väldigt mycket. Av mig och Sebbe så är Sebbe favoriten. Så ja, det är nog att hon saknar honom. Och sen det blev lite mindre mys för henne, för innan, om inte jag hade tid att mysa med henne, om jag höll på med någonting, kunde hon gå till Sebbe och mös han med henne. Nu är det ju bara jag, och jag kan ju inte sitta typ i soffan med Selma 14 timmar om dagen och klappa henne. Jag måste också göra saker faktiskt. Och det gör henne lite ledsen. Hon är så jävla bortskämd. Det är hon. Tror vi inte har riktiga barn, för de hade varit bortskämda. Nu är det de här som ska på sidorna, och jag har tänkt att jag ska spika fast dem. Jag var tvungen att ta av några av hjulen för att jag hade satt dem lite snett, så jag gick inte att få på den här jämnt. Så det har jag gjort. Sen är det en liten bit kvar här, så jag behöver såga till en sån här för att få den biten. Jag ska börja med att spackla. Jag har snickeri spackel. Jag har spacklat alla sidor, alltså så här där det var kanter som såg lite tråkiga ut. Så hela här också. Och det har fått torka ett tag. Så nu så ska jag bara slipa ner lite och sen måla. Ett lag har vi målat nu. Alltså det blir ganska ojämnt. Men solen lyser ju som fan, så färgen hinner ju typ så här torka innan den har hunnit sprida ut sig. Lite dumt att måla en jättesolig dag, men sen samtidigt det är soligt alla dagar. Klockan börjar närma sig 4:30 nu. Sebbe skulle komma hem senare idag för att han skulle ha typ någon after work eller någonting. Jag vet inte riktigt vad det var. Hej. Vad mysigt att bli klappad. Kolla, alltså vi kammar ju henne varje dag. Men hon ser ändå helt för jävlig ut. Jo, det kvittar hur många gånger man kammar dig. Din päls blir knutig jättesnabbt. Jo. Ska du äta upp kameran? Kommer Siri snor på hela linsen. Men jag ska vänta på att färgen torkar i alla fall. Och så hoppas vi att det räcker med ett lager till. Åh, jag orkar inte måla tre lager. Jag är ganska trött på den här jävla odlingslådan nu. Jag vill bara att det ska bli färdigt. Men förhoppningsvis så blir den helt färdig idag. Och sen på söndag kan jag sätta på det ena hjulet som fattas. Och plantera allting som ska vara där i. Jag ser mest fram emot att plantera, för det är det jag tycker är det roligaste. Nu har jag ätit, är proppmätt, alltså jag orkar inte ens äta upp.
matkoman då. Jag ska måla lager nummer 2 nu. Det får bli ett tredje lager ändå. För att det ser fortfarande lite ojämnt. Men jag tror det löser sig med ett lager till. Men jag tror det blir skitbra sen när den är färdig. För att den kommer ju stå alltså här. Och den kommer ju smälta in i väggen. Jag ska vänta en timme. Då tar det torka en timme och sen så ska jag måla igen. Så jag tänker att jag ska passa på att spela lite Sims innan Sebbe kommer hem. Nu när jag har hans sköna stol. Sen när han kommer hem får jag inte ha den mer. Vi ska köpa en till sån här stol. Det är sån här, vad är det? Secret Labs eller någonting. De är så jävla dyra. Kostar typ 5000 kronor för en jävla stoljävel. Men alltså det är så skönt och det är så värt det. Vi båda två sitter ju mycket vid datorn. Och alltså man spenderar så mycket tid vid datorn som jag gör så är det absolut värt att ha en bra stol. Så vi ska köpa en till. Antingen ska vi köpa en ny till mig. Eller så ska jag försöka lura Sebbe till att han ska ha en ny. Så att han köper en ny till sig själv och så kan jag få den här. Jag försöker såhär dagligen bara så här: ska du inte ha en ny stol? Ska du inte köpa en sån till dig själv? Hade du inte behövt en ny stol? Jag tror nog det. Så förhoppningsvis så kommer det funka och så köper han en ny till sig själv så får jag denna så slipper jag köpa en stol själv. Det gäller att vara smart. Varför tar det typ 15 minuter att starta Simset? Alltså jag var så dum innan. Jag hade stängt dörren till balkongen här. Men jag hade glömt att stänga det in i sovrummet. Så satt jag i soffan. Och så såg jag hur Siri kom gående så här ut. Och jag bara fuck. Och sen så såklart skulle hon gå där. Det var fullt med så här färghögar. Från där färgen sprutade ut. Så jag fick springa ut, ta henne. Lyfta upp henne, kolla tassarna. Men som tur så hade hon inte fått någonting på tassarna eller i pelsen. Hon är ganska sur för att hon älskar ju att vara ute på balkongen och så får hon inte det. Hur är ditt hemskt liv du lever? Du får vänta här inne lite. Ja. Nej Siri, det är svårt att se när den står så här. Alltså det kanske inte behöver ett lager till. Jag orkar inte måla ett lager till. Men alltså det kommer bli bra så tror jag. Stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time. Morning, evening and midnight. Such a wonderful delight. Min tanke nu är att jag typ ska röja undan allt där så att jag kan rulla bort den där den ska stå. Och så får den stå där och torka. Då har vi den färdig. Alltså den blev ju lite så här större än vad jag tänkte att den skulle vara. För egentligen så tänkte jag att kanten skulle gå. Alltså där kanten på lådorna gick. Och att den har varit lite
kortare. Men det var mest jag som inte orkade såga brädorna igen. Så jag bara körde på de måtten som jag hade sågat med, där jag hade haft lite mer utrymme än vad jag behövde. Men alltså det blir ändå bra. Liksom den smälter in ganska bra. Och sen så kommer det ju växa upp ur den så. Helt klart bättre än att det bara står liksom 4 plastlådor. Jag kommer inte sätta tillbaka grejerna, för att på söndag ska jag ju lägga i jord och läkarkulor. Och då behöver jag ändå flytta på mattan och sånt. Så att han inte blir skitig. Och då är det lite jobbigt om det står massa fåtöljer och sånt. Så det får vara så här just nu. Jag skulle ju fixa den här jävla skatteskiten också idag. Alltså jag pallar inte. Jag får göra det imorgon. Det är liksom inte så här, alltså jättebrådskande. Så det kan vänta till imorgon. Den här tror jag måste jag lägga i ett sånt här typ ättika bad, för att den luktar så jävla unket. Klockan börjar närma sig 8. Så jag tänkte att jag skulle göra min hudvård. Nu kommer Sebbe. Hej. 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 Oj, vad var det? Jag har inte satt lite sömn här. I'm back. Jag tänkte kolla hur foundationen ser ut. Alltså den ser ändå helt ok ut, med tanke på att jag ändå har svettats ganska mycket när jag cyklade och har målat och ja. Det enda är att jag typ så här, jag har känt mig ganska torr i huden under dagen, och det tycker jag inte om. Det är inte en känsla jag gillar, jag känner mig torr och stram liksom. Det ser lite konstigt ut här också, men helt ok. Inte det värsta jag har testat, aka Kajas foundation. Det är nog senast faktiskt jag testade någonting nytt. Det var nog Kajas foundation, och den var hemsk. Har PTSD sedan den. Det ska bli så skönt att duscha. Det blev ju väldigt varmt på balkongen. Så jag suttit där och målat och hållit på och sånt. Så jag har svettat ganska mycket, om man säger så. Alltså jag har kollat på den här jävla älgvandringen nu i några dagar. Inte sett en endaste älgjävel gå över. Nu, 2 stycken har gått över. Typ när jag duschar. Och jag missade. Jävla skit. Jag vill ju se det live. Jag kommer kunna se det på highlightsen ikväll, men ja. Det var det med älgjävlar. Alltså jag har fått sån sjuk huvudvärk. Och jag känner liksom såhär, det är i bihålorna. Alltså här, särskilt. Gör det så jävla ont. Det kan vara så att det är någonting i luften. Det är ju lite pollen och sånt. Skit nu på våren. Jag är lite känslig mot vissa grejer. Men jag har tagit 2 värktabletter i alla fall. Så förhoppningsvis så släpper det snart. Jag är så taggad på söndag när jag ska plantera allting där ute. Jag har ju haft nästan allting som jag har försått ute på balkongen nu typ i en vecka, för att det skulle vänja sig vid temperaturen där ute. Det är ju varmt på dagarna, men på nätterna blir det ju väldigt kallt. Men det har gått bra, de har klarat sig bra. Jag har även hållit koll lite på temperaturen där ute, hur kallt det blir. Men det har aldrig gått under alltså typ 10 grader. Värmen har ändå hållit sig ganska bra på balkongen, även fast det har varit kallare ute. Jag har även tänkt att jag typ ska sätta upp så här snören på väggen där odlingslådan står. Jag ska ju ha lite bönor där och lite annat som ska klättra liksom. Så att jag tänker att de kan klättra på det och att det håller upp sig av de snörerna. Men ja, det ska bli så kul att bara få plantera ut allting och sätta allt annat som jag inte har hunnit sätta än. Jag längtar så mycket tills allting liksom har kommit upp så man kan börja skörda och äta hemmaodlad sallad och sånt här. Gud vad jag längtar efter det. Fan, tandvården dog. Tråkigt. Du har Ja,
batteriet har slut, alltså typ efter 2 användningar. Ja. Okej, okay, men nej, men vi börjar på tisdag, börjar vi träna då. Ja, men vi måste hitta ett gym först. Ja, men ska vi träna på självheten då? Men det är så fucking det. Alla gym är det där, det finns inget gym. Det var det, men det är 20 kvadratmeter. Vi kör någon kväll. Du, jag kommer in sen och vi har fyllt upp hela lokalen. Vi kör någon kväll, så vi behöver bara köpa för det på väl. Ja. Mm. Okej då. Ja. Men det var ju den. Så var det som att testa en vecka, 2. Mm. Men du skulle men kunna göra jag vill ändå inte träna upp mig. För jag, har nu, jag kommer nog kanske inte ha tid sen när jag pratar. Nej, det är det jag också tänker. Mm. Mm. Och nej, då vill jag inte gå och betala på gym när jag har gym. Nej, det vet jag. Ja, det är viktigt att man håller sig hälsan. Jag vet att vi ska dö när vi är 35. Det var min plan. Mm, men det händer inte. 25. 25? Ja. Fuck you. Nej, alltså jag då. Ja, jo. Du, låg och om du vill. Sitta kuka, det var roligt. Just nu så ligger jag bara och väntar på att det ska bli så här highlights från dagen. Det är 21.30, klockan är 21.18. Så jag tänkte att jag kan svara på en dagens fråga så länge. Dina planer för sommaren. Alltså jag har typ inga planer för sommaren. Jag har typ tänkt att om det är fint väder, vilket vi får hoppas att det är, så ska jag... ta mig till stranden ofta. Och typ alltså cykla ner dit, ta med mig lunch. Och typ vara på stranden några timmar och bara ta det lugnt och typ läsa en bok och chilla. För jag ska skaffa bibliotekskort. är min tanke. Så att jag kan låna böcker så jag kan läsa. Jag ska också ha sommarkort i sommar så att jag kan... ja, åka buss och sånt här. Och kanske åka någonstans. Alltså det finns ju massa fina ställen att åka till här ganska nära runt om. Typ åka på så här en liten dagsutflykt. Sebbe jobbar ju hela sommaren. Jag behöver också jobba. Men jag kan ju göra roliga saker och filma det. Och så är det ju att jag jobbar. Så det är ju skönt. Men ja, alltså annars har jag inget så här, alltså inget speciellt planerat. Men jag ska försöka att ta det lugnt och slappna av, vara ute mycket i naturen och njuta av att det är sommar och förhoppningsvis fint väder. Alltså det behöver inte vara så här jättefint väder, men att man ja, inte fryser röven av sig. Alltså jag hatar verkligen kyla. Men njuta av att kunna njuta av naturen liksom. Det känner jag verkligen att man... alltså jag kan inte göra det. Alltså från typ... november månad till... slutet av maj. För att jag bara fryser. Och jag hatar att frysa. Och sen också njuta av att det liksom är ljust. Och skönt. Och ja. Alltså ljuset gör så mycket. Jag blir så deppig av att det är mörkt hela tiden. Men alltså så här bara man ser solen. Det är hoppet. Så jag ser fram emot sommaren i alla fall. Men jag har inga jätteplaner direkt. Har ni några sommarplaner? Ni får gärna berätta dem i kommentarerna. Oj, vad händer nu? Om ni ska göra någonting kul. Kanske åka iväg eller... om ni inte ska göra någonting kul... man behöver inte ha det kul. Alla har det inte kul på sommaren. Alltså det roligaste med den här livestreamen, det är ändå att läsa kommentarerna. Oj, nu ramlar du ju. Jo, se bara ramlade. Alltså, det är så sjukt. Men alltså, sen man älskar när man slår henne så här. Och liksom så här, man ska ändå slå ganska hårt. Hon tycker om det så himla mycket. Hon vet inte var hon ska ta vägen. Nej. Jag får inte måla färg på fingrarna. Aj. Är det nu de gick över? Jag tror inte det. Är det där älgar? Det där är fan ingen älg. Är det där renar? Simmar renar? Ja, kunde så söta den här lilla svansen i vädret. Här har vi anledning till varför vi inte behöver klippa Selmas klor.
Hon biter på sina naglar. Kolla. Alltså så här, hon biter av naglarna. Och det är jättekonstigt, Emma. Det är jättekonstigt. Det där måste ju också vara en ren. Jag tror det. Alltså jag har aldrig sett en ren på riktigt. Vad är skillnaden på en ren och en smutsig gris? En ren är en ren och en gris är en gris. Oj vad den simmar. Fan att jag missade. Där är den. Jag börjar bli jättetrött. Ska jag försöka somna. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Så ses vi i nästa video. Hejdå.